Nu är jag klar med den här lackboxen och nu ska jag lackera. Jag ska prova mina färgsprutor och jag ska prova av den här boxen. Jag vet inte, det ekar lite här inne, men jag har ju mikrofonen på mig här. Så att, jag hoppas att det ska gå bra ändå. Jag vill bara visa runt lite här för ni som inte har sett när jag byggde den här lackboxen. Så jag vrider bara kameran lite runt så får ni se. Nu ska vi se, vi börjar där. Här är porten in. Här har jag satt plast. På andra sidan där står smarten i garaget. Den här ska vi måla. Den där väggen är alldeles nymålad. Men det är den inte så länge till. Och här har jag mitt blandningsbord. Och det jag har tagit fram så här långt, det är grundfärg. Jag ska spruta lite grundfärg där borta. Så det är vad vi har att jobba med. Sen har vi, nu lyfter jag kameran lite. Luft. Luften är av avgörande betydelse. Jag har sagt det innan, jag ska byta den här. Den är inte bra, den är för sladdrig, gungig. Jag ska ha en bättre. Men, så är det i alla fall. Och det jag ska göra nu, det är att testa tre stycken färgsprutor. Eller rättare sagt, två. Dessa tre färgsprutor, ni som följer kanalen noga har sett dem innan. Jag fick dem av bilfärg.se för test. Och jag har redan testat den här gröna. Den är bra. Reglagen känns schyssta. Den är lätt att justera in. Ja, det är en bra spruta. 1,4 mm munstycke. Det är en bra spruta. Men det är inte så att man... Ursäkta Linus och kompani där uppe. Det är ju inte så att man inte kan få ner händerna. Jag har sprutat med sprutor som är lika bra som den här. Däremot så har jag mycket tilltro till den här. Jag har tilltro till den här också. Men när man känner på den här. Jag lägger undan den här gröna så länge. Jag har ju sprutat med den en gång innan. Godkänt. Men kanske inte 10 av 10. Lite hårt att trycka på. Lite oprecis. Men lätt att ställa in och fantastiskt fina justeringsrattar här. De är väldigt, väldigt bra och väldigt snygga att titta på. Och det gör något. Vad det gör, det vet jag inte. De här två uppfattar jag som att den här röda är en liten billigare variant. Det syns på finishen på den, syns på munstycket och på reglagen och så. Så jag skulle tro att den här är snäppet billigare. Det här är förmodligen en billigare spruta. Men den behöver inte vara dålig för det. Den här däremot, den verkar riktigt nim. Det är en sån med justerskruv på sidan istället för bak. Och det gör att den blir lite kompaktare. Ni ser att den här har justerskruven där bak. Så att, det ska bli spännande att prova de här två. Silikonborttagare är farligt. Det ska man inte ha på frukostflingorna. Eller någon annanstans. Det enda stället man ska ha det är här. Och det är handskar och glasögon och skydd. Och trasan ska slängas efteråt. Därför det här är alltså rejäla doningar. Men i gengäld så fungerar det väldigt bra. Och det är bara för att få bort silikonrester. Så att det inte blir lackhål i lacken. Så. Innan vi målar något. Nu har vi slipat. Takat med silikonborttagare. Så nu är den redo för lack. Men innan vi gör någonting mer. Så tar vi den här duken. Och bara torkar den en gång. Det är en klippduk. Och den samlar åt sig all smutsen. Så. Eller all smutsen. Om det skulle vara något dammkorn här. Så. Jag hänger den bara här. För vi behöver den en gång till sen. Nu ska jag ta på mig en dräkt och sen så ska jag så blandar jag lite grundfärg.
lite högt tryck. Jag måste köra med lite högre tryck i och med att jag har grundfärg, men jag har inget munstycke. Det borde vara 1,8 eller 2,0 eller något sånt. Vi tar torkar den en gång till. Och så sprutar vi på ett tunt lager, klipplager som jag kallar det för. Okej, nu ska vi lägga lite basfärg på den. Och bas, det är en tvåkomponent, eller vad heter det? Tvåskikts metallarkering. Det betyder att man lägger grundfärg, sen lägger man basfärg och sen lägger man klarlack. Och vi ska lägga 2-3 lager med den här fantastiska färgen. Nu har jag lagt på basfärgen på båda två. Jag har ju en dörr där också. Den ser man inte på bild. Det är så svårt för att kameran står utanför lackboxen. Fan, bilden är helt röd. Kolla vad röd jag blir. Eller röd. Rosa. Jag har rosa mössa, rosa kläder och rosa dörr. Men det vi ska göra nu är att vi ska lägga på klarlack. Och det är bara se till att det inte ligger något damm i den nu. Innan man lägger på klarlacken. Och så lägger vi 2-3 lager klarlack. 3 kanske. Vi får se hur blank den blir. Och den klarlacken jag använder, den heter Premium klarlack. Den här. Och den ska bli överlägsen glans. Jag har aldrig målat med den innan. Förr i tiden när jag målade det är många år sedan nu. Så var man tvungen att få första varvet klarlack blankt direkt. Så att, och det där fanns risk för rinningar då. Men det behöver man inte med den här. Utan man kan bara måla på. Precis som att lägga grundfärgen eller lägga baslacken. Så att, det ska vara väldigt lätt att måla med. Det ser jag fram emot. Så nu sprutar vi på lite färg på den. Ja, inte mycket mer ord om. Låt oss sätta igång. Jag har inte fått upp utluftningen ännu som ska sitta ner vid golvet. Och det syns ju för det lägger sig ganska mycket sprutdamm här inne. Men det gör ingenting, det lägger sig bara på golvet. Precis som med basfärgen och även grundfärgen så lägger man vått i vått. Eller blött i blött kanske det heter. Ja, det vet jag inte.
Det ska i alla fall inte vara torrt. Och jag glömde säga det innan. När man lägger klarlacken ovanpå basfärgen så ska man göra det efter när basfärgen, alltså den rosa färgen, när den är torr. Då ska man lägga på det. Men man måste göra det innan för 24 timmar. För annars så blir det knas. I alla fall är det så med den här lacken. Så nu lägger jag på andra varvet med klarlack. Och det är bara lugnt och fint. Och så rejält med lack. Få tre lager klarlack. Det är lite apelsinskal på den. Men det är inte mycket. Jag har något litet dammkorn också. Men det ligger i klarlacken. Den här klarlacken tar 10-12 timmar någonting på sig att torka riktigt ordentligt eller härda. Den är dammfri, dammtorr efter. Ja, jag vet inte. Men det tar rätt lång tid och här är ju rätt så kallt här inne. Så det tar lite längre tid. Men resultatet blev fantastiskt. Jag fick något dammkorn som sagt där och där. Men i övrigt är den i princip fri från damm. Lite vattenslipning på den, kanske ett lager lack till alternativt polering bara. Så att, det var väldigt enkelt. Och bara för att återgå till de här sprutorna. Den röda. Har jag nu fått veta, nu har jag fått veta vad de här kostar, men det säger jag inte för det kan ju ändra sig. Men det här är en hyfsat billig spruta. Och den var förvånansvärt bra faktiskt. Jag är ju amatör här så vad jag säger kanske inte väger så mycket egentligen. Men den här är riktigt, riktigt bra spruta tycker jag som amatör. Den här är också en riktigt bra spruta. Lite svårare att ställa in. Den här är mer exakt och den är snabbt manövrerad. Utväxlingen på de här rattarna är väldigt stor. Som man kanske kan se. Och det gör att man snabbt kommer till den punkten som man vill ha. Så det är väldigt lätt att ändra från en bred sprutbild till en smal sprutbild. Så att den här sprutan var riktigt, riktigt bra. Alltså den här ska jag ha uppe i sängen i natt och ska ligga bredvid mig. För den är riktigt bra för att den luktar röd lite. Men det gör jag också. Så att de sprutorna var jättebra. Tack till bilfärg.se för att skicka ner dem till mig. Lacken kommer ju också därifrån. En grundfärg för uppbyggnad. En basfärg metallic. Om det är någon som vill ha den här färgen så... finns det ett speciellt artikelnummer som talar om att vad hände där? Har du bara ramla av? det finns ett speciellt artikelnummer på den rosa färgen. Eller roséfärgen. Den heter Dyrs special eller någonting sånt där. Och klarlacken är den här superblank eller vad de kallar den för. Och det, jag är amatör. Jag säger det igen och jag har amatörmässiga förhållanden. Det här är inte dammfritt, här är inte flygfritt och sådär. Men de dammkornen som jag fick här, de fick jag inte när jag hade målat. För jag höll koll hela vägen. De fick jag när jag satte på värmefläkten här på golvet. För det är ett sånt tryck i den så det kunde jag ju räknat ut. Så det här sitter ju bara i ytan. För att basfärgen, den rosa färgen, den torkar ju på nolltid. Och eftersom den torkar så snabbt. Så är det väldigt liten tid som den är utsatt för möjligheten att få i damm eller flyga i sig. Men den här löper ju en mycket större risk i och med den tar så lång tid på sig att torka. Men det var kul det här. Det var roligt. Och mitt lackbox fungerar. Väggen börjar få en fin patina där borta. Nu ska jag snart måla svart. Och jag ska måla grå till husbilen. Och lite sånt. Så det kommer att bli en fin färgkarta där på väggen. Och tröttnar jag på det. Så målar jag bara om den en gång till. Svan så är det inte. Men jag behöver göra lite justeringar här inne. Jag behöver ha skåp och grejer. Så när jag håller på. Jag ska bara flytta kameran. Innan jag gör det. Jag ska bara zooma in så ni får se på lite, i lite närbild. Så
Så där ser den ut. Närmare bilden så lär det inte bli. Jag ska bara visa lackbordet här också. Det har ju fungerat jättebra det här bordet. Men jag måste ha en avlastningsyta så när jag har hällt upp färgen som jag kan ställa under eller upp skåp, vad som helst, någonting måste jag ha så jag får undan. Likadant de här, att när de ligger här, de kan inte ligga här, de blir rent dammiga. Jag måste ha någonstans att stoppa in dem där det inte kommer ner damm i dem här. Så det är lite sent. Den här ska bort, jag ska ha en annan, jag gillar inte den alls. Dessutom sitter den helt fel. Den borde sitta längre hit åt vänster. För att jag får den här sladden i huvudet, eller vad heter det, slangen får i huvudet varje gång den står på landet. Så det kastar. Så det är lite justeringar som ska göras på det. Fönstret där ska jag fixa någon skiva för. Det fick lite färg på sig så jag får väl måla det också. Porten här. Dörren. Den ska jag som sagt ersätta med en sån ziplås dörr som jag ska åka handla imorgon. Så det blir nog bra med det. Ja, men annars. Saker och ting har fungerat över förväntan. Sprutorna, färgen, boxen. Jag har fungerat över förväntan. Och det var allt jag hade för denna gången. Jag är nöjd med mitt lackbox här. Jag är nöjd med den här färgen jag har valt. Och jag är nöjd med färgsprutorna. De är väldigt nöjda till och med. Så tack till bilfärg.se. Tack till dig som tittar. Och sätt gärna en tumme upp om du gillar den här videon. Och prenumerera på kanalen. Har du inget sån Google-account som krävs för att kunna prenumerera, så gå in och skapa det. För då får du aviseringar när det kommer en ny film. Och är du på mobiltelefon så finns det en liten klocka. Så trycker du prenumerera så kommer det upp en liten klocka. Klicka på den för då tjatar din telefon. Eller tjatar gör den ju inte. Men då bimlar det till. Det blir något liv i luckan i alla fall. Så gör gärna det. Ja, det var det hela jag hade för idag. Har det gått så länge så ses vi snart. Och lackera fler grejer. Och bygga fler bilar. Det kommer en hel del grejer på gång. Både när det gäller lackering och när det gäller bilar här. Har det gått så länge så hörs vi. Hej då.